Ja, der war gegangen, der Onkel Harald war leben gegangen, ja. So. Wenn du einfach zum Fahren zu kommen, kommen wir einfach vorbei. Oder kann Hörte fahren in also da wenn du also so ein fahren in Bord kommen in Borden. So löbern Bagdöra, so war in vergangen, die dieses das Tür. Also du Bag da, so fahren kommen skulle gå in i stua så kom han fram och ropte Bäh! Och faren till onkel Harald hoppade himla ut. Han blev så förskräckt men när han såg att det var när Harald, onkel Harald började le så började han också le. Så stod de där och lo så kom mora till onkel Harald och sa att det är sådana där att lära. Jo, så svarte han faren. Harald var kom från Bak fra døra ropte bøte meg. Det var derfor vi lo.